Är du med? Vad bra. Jag tänkte att jag ska visa idag hur man ger penicillin till sin häst, för det har jag fått många som frågar hur man gör. Den här är ju viktig att skaka, för penicillinet lägger sig ofta i botten. Och då kan man se att det blir liksom som en utfällning här, att det ser ut som att det ligger lite fast där, så den skakar man. Handskar på. Sen tar man sin lilla spruta. Och en kanyl. Stickar in den här i. Och det är bra också om man spritar av själva mynningen här så att den är ren när man sprutar i den. Och sen drar man upp så mycket som hästen ska ha. Det var en spruta. Sen tar jag bort den här kanylen och sätter på en ny, så att jag aldrig tar en ny kanyl när jag sticker i hästen. För det minskar också risken att de får en böld eller så. Sådär. Sen vill man alltid spruta hästen och ha hästen i en box. För de kan chocka på penicillin. Och det är egentligen inte att man är allergisk mot själva penicillinet, utan det är att man är allergisk mot ett ämne i penicillin som heter prokain. Och när det kommer i kontakt med blod då får de en sån här chock. Chocken i sig är inte farlig, utan de kan ju slå sig om de ramlar eller sådär. Men det kan ju bli farligt för oss människor. Så att det är bra att man har en box så man kan snabbt ta sig ut och kunna stänga om det händer någonting. Så jag tänker att då ska vi placera den som är hästhållare och mig ska stå på den här sidan. Så att vi snabbt kan ta oss ut om det skulle vara så att hästen chockar. Och skulle det vara så att hästen chockar, då släpper man bara allt och går ut och stänger dörren. Vet vad läskiga handskar på mig. Var man ska sticka någonstans då, det kan ju vara svårt att veta. Och då brukar jag ta tummen och pekfinger. Och så brukar jag dra längst här uppe i magkammaren. Och här uppe i magkammaren vill vi inte sticka. Och sen brukar jag dra här nere. Här vill vi inte heller sticka. Så här är en massa blodkärl och sånt som går. Och också går hästens halskotdelare här. Och den svänger ner lite här och det är den tjockaste delen här man kan säga på halsen. Och där vill vi inte sticka kanylen. Och inte heller här i bovbladet. Och då kan man säga att vi får en triangel här på sidan. Ungefär här någonting. Och här vill vi sticka hästen. Och då vill vi sticka kanylen rakt in. Hela vägen in. Vi tar den stora sprutan först. Och det viktigaste man gör är att man drar tillbaka, det kallas att aspirera. Att man drar tillbaka själva kanylen så att man ser så här att det inte kommer rosa eller blod i. För då måste man dra ut sprutan. Där, så. Och sen så brukar jag nypa lite grann och förbereda hästen på att det kan komma en spruta här. Och hon verkar ganska okej med detta. Då sticker vi in kanylen hela vägen. Och nu kan du få filma lite nära här. För det här är det viktigaste, när man drar tillbaka här. Och ni ser att det kommer lite luft här. Inget blod. Och då kan jag spruta in. Och då sprutar jag in lite försiktigt. Och är det så att hästen rör på sig så kan jag aspirera igen. Och kolla, det kommer inget blod. Okej, då fortsätter vi. Och är det väldigt mycket som man ska spruta in så kan det vara bra att rikta om kanylen och sitta på 2 ställen. Och då drar man ut kanylen halvvägs. Och så riktar man om den lite för då kommer det på ett annat ställe. Och det är samma här, man kollar att det inte kommer något blod. Man sätter på sin nya spruta. Och så samma här, det viktigaste är att man aspirerar och kollar att det inte kommer något blod. Och så sprutar man. Det är ganska trögt. Så, och sen så när jag drar ut den så brukar jag dra huden lite åt sidan sådär. För då behöver man inte att det kommer ut blod. Så, jätteduktig. Och sen så knäpper vi loss hästen. Och låter hästen stå i boxen ungefär 10 minuter och så efter vi har sprutat. För de kan chocka även efteråt.
Och sen är det också bra att man sprutar på varannan sida. Så att man sprutar på halsen höger sida ena dagen och vänster sida andra dagen. Så då minskar man risken att de blir svullna och så i halsen. Och blir de svullna eller så, eller om hästen får en chock eller så får man bara ringa sin veterinär igen. Lycka till!